Ja, Sverige står ju inför ett väldigt stort beslut nu om vi ska gå med i NATO eller inte. Vad har du för uppfattning där? Ja, min uppfattning är att vi definitivt ska gå med i NATO. Vi har inget annat val just nu. Ryssland har visat sitt tyvärr riktiga ansikte och vi ser ju hur farligt det är att inte vara med i en allians. Och hur ser du på en situation då? Vilka risker ser du om Finland skulle gå med i NATO och inte Sverige? Jag tror det vore mycket olyckligt, för då kan vi inte fortsätta vårt samarbete med Finland på samma sätt som jag förstår det. Och vi kommer att bli en isolerad ö här som inte tillhör någon allians. Så att jag tror att det är väldigt viktigt att vi bägge länderna går med i NATO. Många företag har ju pausat sin verksamhet och till och med avvecklat den nu i Ryssland. Hur ser du på möjligheten att göra affärer i Ryssland? Ja, dels har vi sanktioner och sen har vi de moraliska aspekterna. Så att jag tror att det kommer att dröja länge innan vi återupprättar någon handel med Ryssland. Och jag tror att det måste ske stora förändringar i Ryssland innan vi överväger det. Hur ser du på, om man tittar på lite längre sikt, kriget tar väl någon gång slut förhoppningsvis. Kommer vi kunna återupprätta en slags normalitet med Ryssland igen? Ja, naturligtvis så hoppas jag ju det. Men jag tror att det kommer att dröja länge innan. Risken är ju att de blir någon form av Nordkorea, har någon Nordkorea-status framåt. Och då skulle jag avråda från att göra affärer med dem. Du är ju ordförande då för ett av Sveriges största bolag. Vad betyder den här konflikten, det här kriget för näringslivet i stort? Ja, det här är ju väldigt tråkigt. Vi har en moralisk aspekt, en affärsmässig aspekt och ett ansvar för våra medarbetare. Och det gör ju att det inte är helt lätt med de lagar och förordningar som finns i Ryssland. Vi måste balansera det här, men vi följer alla sanktioner och vi har slutat exportera till Ryssland. När det gäller just sanktionerna så förs det ju fram krav på att man även ska omfatta ett stopp för importen av olja och gas. Hur ser du på det? Ja, det vore ju önskvärt om man kunde göra det. Och sen är det en fråga om hur man kan ersätta det här. Men det är ju uppenbart att det har varit ett misstag att bli så beroende. Och jag tycker vi kan börja här i Sverige att sluta köpa, precis som Litauen har gjort. Det som land som framförallt bromsar där är ju Tyskland då med sitt stora gasberoende, ryska gasberoende. Tror du att tysk industri är beredd att göra det som krävs, de uppoffringar som krävs för att stoppa importen av rysk gas i Tyskland? Uppenbarligen så tar det lite tid för dem och man får ju ha respekt för det. Men på sikt så tror jag de har, det har vi ju sett i media, att de har vänt på klacken där och håller på och jobbar frenetiskt för att minska sitt beroende och komma ur det.